bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. Nu har jag mött lilla pappa. Hur känns det att du fick som en present när du fyllde år? Vi ska på Globen och kolla på ishockey. 3 kronor. Så, yay! Bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors. Mina damer och herrar, vi reser oss upp och vi tar av oss våra huvudbonader. Det är dags för våra nationalsånger. Vi kommer inleda med den tjeckiska. Ladies and gentlemen, please rise, remove your hats for the singing of our national anthems. And here to perform Team Czech Republic's national anthem, Jessica Elevat. Here to perform the gamla, the fria, Sofia Bengtsson. Du gamla, du fria, du fjälliga då, du tysta, du glädjerika sköna, jag present the best player of the game in each team. Here to hand over the prize is a
Chairman of the Board of Svenska Spel, Erik Sand. Matchens bästa spelare i Tre Kronor, nummer 19, Oskar Lindberg! Tusen tack till alla er som kom hit idag. Vi ses på lördag när Sverige möter Ryssland. Stort tack! Man hemma och förlåt för den här kvaliteten, men ja, men det var sjukt kul att vara med och se på, alltså på hockeyn. Det var galet kul. Och det var ju själva öppningen på själva ishockeymatchen, om man säger så. Alltså det var galet kul. Men nu måste jag sova, så god natt. Puss och kram. Och glöm inte gilla, dela, prenumerera, kommentera. Ja, ni vet som ni ska göra. Och glöm inte ta hand om den då. För det är så himla viktigt. Puss, hej.